Det jag kommer att säga nu, det är helt sant. När jag var 15 år vaknade jag upp på sjukhuset. Jag minns att jag inte kunde röra nacken riktigt. Jag sneglade lite grann till höger. Jag såg mina två föräldrar sitta där. Jag vände sakta blicken bakåt. Och längst bak så satt min dåvarande pojkvän. Jag minns att jag tänkte, vad är det som har hänt? Vad fasen gör jag här? Inte igen. Inte igen. För att göra en lång historia kort. När jag var 13 år så fick jag min allra första häst. Hästar har alltid legat närmast om mitt hjärta. Jag var så otroligt glad för att jag äntligen hade fått min första häst. Det var något skumt när vi provade hästen. För när jag såg den första gången så var jag helt kär. Jag såg hur vi skulle utvecklas på tävlingsbanorna. Jag bara såg hela min framtid att allting skulle lösa sig. Jag fick hem hästen. Dagen efter jag skulle hoppa upp på hästen så kastade den av mig. Rätt in i väggen. Jag tänkte att okej, lite överskottsenergi kan hända alla. Dag två, samma sak. Tänkte okej. Nytt ställe, inga problem. Dag tre, samma sak. Visserligen i en annan vägg. Men dock. Det visade sig att det skulle inte vara en dag, två dagar eller tre dagar som detta skulle hända. Utan det var i 5 år. Varje dag. I 5 år. Varje dag. Om jag hade tur, ibland varannan. Det var kul, för en vecka sedan träffade jag en gammal vän, Julia. Hon sitter här också idag. Och hon sa till mig när jag satt och fika med henne. Alltså Johanna, jag minns, vi gick i samma skola. Jag minns när du kom måndag morgon till skolan och du var så exalterad, du var så lycklig. Du berättade att under tävlingen, under helgen, så hade du bara ridit 5 hinder med din häst. Och jag var längst ner på resultatlistan, men jag var så jäkla glad. För det. Så glad för var jag. Varje tävling jag åkte på så såg jag mina vänner göra felfria rundor, ta fina placeringar och göra riktigt bra ifrån sig. Och inte för 4 år fick jag en enda felfri runda. Inte en enda gång. Jag tog min cykel. Jag cyklade till stallet i blåst, i regn, i åska, i gryningen. För att ta hand om hästen. För jag visste att någon gång så ska jag visa alla att vi faktiskt kan. 4 år hade gått. Ingen hade sett ett resultat. 4 år. 4 år hade gått. Vid det tillfället så började min tränare och vi hade två tränare. Den ena, jag märkte att den inte skulle börja träna mig mer. Hon sa inget, men hon ville inte det. När den andra också slutade tro på oss, så tänkte jag, egentligen, ingen var på min sida, inte ens mina föräldrar. Jag tänkte, okej, de kanske har rätt. Men, hur som helst, jag fortsatte träna själv. Men, mina vänner började fråga mig. De sa uppriktigt till mig, Johanna, vad fan håller du på med? Sälj hästen! Alltså, människor i min omgivning ringde och försökte övertyga mina föräldrar om att sälja min häst för min skull. För min skull. Det var min häst. Mitt allt. Hela mitt liv var hästen. Trots alla motgångar. Jag minns att jag visste ingenting om personlig utveckling. Ingenting. Jag vet bara att någon hade sagt att det
ingenstans. Och jag gick in några dagar i veckan på mitt rum, släckte ner allting, satte högsta volymen på och lyssnade då på Lars-Erik Unestål, som jag själv, för att verkligen bara få det jag ville ha. Mina föräldrar tyckte det var ett oväsen och stängde dörren. Efter 4 år så slutade mina föräldrar att köra mig på tävling. Tävlingarna var mitt liv, det var allt. Skolan, jag hade ingen vän i skolan, så tävlingarna var allt. De slutade köra mig. Och jag tänkte att jag måste lösa det. Jag ringde min farfar, livrädd för hästar. Frågade, farfar, kan du köra mig på den här tävlingen? Det kommer att vara mitt i augusti. En jättefin dag. Som den här tävlingen, eller som jag ringde honom. Och han svarade absolut. Farfar körde mig till tävlingen. Även då var det en helt fantastisk dag. Vi åkte till Hässleholm. Och den dagen satte jag den felfria rundan tillsammans med min häst. Den dagen satte jag första nollan. Efter 4 års slit, och jag minns när jag gick ut från banan, då jag bara skakade. Jag bara skakade. Och när jag gick in på banan för att ta emot mitt pris, så kunde jag inte ens andas av alla tårar som föll ner, så glad jag var. Och det jag vill ha sagt med den här historien är att självklart att man aldrig ska ge upp. Men det har behövt. Det är lätt att stå och säga att ge aldrig upp. Men samma, den enda anledningen till varför jag fortsatte, det var för att jag visste långt in i hjärtat att det skulle gå. Det skulle gå, oavsett vad alla andra tyckte, så skulle det gå. Och det jag vill ha sagt med det är att samma med den ranken som vi alla inne här har idag. Det är bara en reflektering av vad som finns i ditt hjärta. Det är bara en reflektering. Om du sitter här inne idag och är ny, brons, whatever. Om du tänker. Om du pratar. Om du agerar som en elitmedlem, så är det bara en tidsfråga tills det är du som sitter i de svarta stolarna på nästa event. Det är bara en tidsfråga. Och jag säger att jag önskar att jag kunde stå och säga här att det var enkelt. Men det är det inte. För vore det enkelt att göra saker som är värda någonting, då hade alla suttit i den svarta stolen. Alla hade haft en 5-årig universitetsutbildning. Alla hade haft 1 miljon på kontot och alla hade haft en Ferrari på uppfarten. Om det var enkelt. Men det är det inte. Och just därför så jag vill att ni ska ta med er från vad jag har sagt idag. Om det inte utmanar dig i de sakerna du gör, så kan du inte förvänta dig att det ska ske en utveckling med dig själv. Om det inte utmanar dig, så utvecklar det inte dig. Och det kommer komma dagar där man inte orkar. Det är då vi alla här måste gå upp på morgonen, ställa oss i spegeln och övertyga oss själva om varför vi håller på med det vi gör. Varför håller vi på med det vi gör? Och har vi inget varför, får vi tvinga oss till att ha ett varför. För annars så behöver vi inte ens hålla på. Så även om det ibland känns tungt, och det känns som om det var en omöjlighet,